Ja, Kent Jonsson här i mitt kök. Här. Och kan se sig inte heller ut här. Det här har jag gjort. Det är en sallad. Ni kommer att se vad jag har matat in i den salladen. Sallad. Olivers. Lite skinka. Och så lite ost. Här. Och så blir det så här. Okej. Okay. Hörrni, det här är inte... Det här, alltså det här är... Oj. Nu ska vi se, nu ska vi göra något av det här. Lite så här snabbt i tillverkningen här. Så här, sallad, och så kom det på sån här lufttorkad skinka här. Det är, ja, oj. Ska se vad vi hittar mer som vi ska lägga på. Olivers. Olivers. Ska hacka upp de här då lite grann. Här. Olivers. Kanske ska mer, jag vet inte, men ja, vi får se. Det är bara jag som ska ha det. Och tar vi en sån här pepperballs. Det är en stark delande chilipeppar som är fylld med färskost. Det ska också hackas upp. Det var så här då. Ja. Här har vi då. Ja, här har jag då någon oj, det syns kanske lite dåligt, men någon vit någon god ost av något slag, fruktansvärt bra. Och den ska jag riva ner här då. Jag river på lite ost, sen brukar jag ta i lite flytande honung, lite grann bara väldigt lite. Det är liksom så att vi får, så, inte mycket mer. Och så ska vi ha, här har vi spadet av de här. Slår vi på lite sånt. Och sen, så. Spansk ekologisk olivolja. Jag har ingen aning. Men den är god som rökare. Slår vi på lite olivolja. Olivolj. Och sen på det. Vad dåligt det här. Men då har vi flingsalt. Lite flingsalt. Sen flyttar jag fram det här. Så, ni ser här, så tossar vi runt det här lite grann. Jag kan bara säga att det här är. Det här är något grymt gott alltså. Och det är vi. Här är vi. Dagens lyxmiddag. Eller, här är jag. Prova.